2020 blev ett tråkigt rekordår. Det har aldrig någonsin fällt så mycket björn under skyddsjakt på våren som i år. Det här är någonting som Jägareförbundet är bekymrad över. Det är en trend som vi har sett under några år. Allt mer björnar fälls under våren. Orsak kan man fundera på om det är någon inställning från myndigheten att det här är det bästa sättet eller om det är tillfälligheter beroende på väderlek eller om det är andra saker. Men trenden finns där och Jägareförbundet jobbar för att ändra på det. Vi tycker att det är olyckligt att björnen som är ett värdefullt vilt skjuts under våren. Och det är oftast honor med ungar, det är från motorfordon och björnarna bränns upp. Under höstens ordinarie jakt, när jägarna som lägger ner mycket tid och energi på det här har möjlighet att fälla björnar, kan man reglera björnstammen, minimera därigenom behovet av skyddsjakt. Det tas tillvara kött, det tas tillvara skinn och jakten genomförs på ett etiskt korrekt sätt som där björnens värde tas tillvara och man jagar på ett sätt som är respekt för björnen helt enkelt. Jägareförbundet jobbar hårt för att vrida tillbaks den här utvecklingen så att vi återigen kan förvalta björnstammen i första hand med hjälp av höstens ordinarie jakt och minimera behovet av skyddsjakt.